Today's the big day. Idag drar vi till London, motherfuckers. För nu ska jag borta tänderna. Sen ska jag packa min väska med en laddare, dator, hörlurar och sånt där. Sen så drar vi om typ en halvtimme. Toppen fucking toppen. Two in the pinky, one in the stinky. Yeah. Very nice. Jag har fått nya skor faktiskt. Powerbank är det viktigaste för allting. iPhone-laddare. Datorladdare. Ja. Tryck under den här fittan. Laddar till hörlurarna. Sen ta på mina strumpor kanske. Så då drar vi nu. Mot Arlanda. Från Malmö till London. Lägg in mig Donkon. Bokar hotell utan kolla på pris. Ska bara vara komfort, flyger så långt bort. Kan vara Venice, Hongkong eller Paris. Bara över helgen, jag på hotellet. Sitt med jacuzzi, du gillar sånt där. Kontot jag tömmer, kroppen är drömmen. Dina läppar smakar godis och bär. Vi åker bort, du vill bara peka vidare. En svitök stup, du och jag, vi kan märka. Jag är ung och jag cash, du är ung, jag blir kär. Vi kan flumma sen gatch, eller vill du vara bäst? Jag är movie star, det här är film Tarantino. Om du vill spela kan vara Ronaldinho. Antingen bubble eller sushi på Kinjo. Jag är Don Coach Mourinho. Du som modell, varje kändis vill wifea. Äta mitt efternamn sen vi kan traila. Åka på smekmåna, ducka de andra. Vad vi än gör kommer snunkarna bajta. Din röv är för stor, dina is är för tajta. Kroppen är fire, så guzz låt mig lighta. Från Malmö till London. Lägg in med Donkon. Bokar hotell utan kolla på pris. Ja, nu sitter vi här i en taxi. I en London-taxi, det är lite främt faktiskt. Vi har precis åkt tunnelbanan. Det var några kingar som spelade saxofon och skit. Men i alla fall, nu ska vi åka till hotellet och lämna in våra väskor. Nu är vi på väg till Wembley. There's a few to choose from. Because at the back there in the little glass window is a full translation system. Followed by the main man, Pelé, Diego Maradona, the King, Eric Cantona, Mr. Harry Kane. Nu är jag och shoppar lite Tottenham saker. Jag kommer inte köpa en tröja här, så här kan de bara spela hans namn. Jag kommer skriva mitt namn på en annan affär som heter Lily Whites. Kolla back in the day, då var det en batch hela. Vad fan är det där? Det är ju en gås. Jag köpte en scarf. Jag köpte en halsduk. Ja. Thank you.
lång. Så, så, man ser mitt huvud över här väl typ. Gör man inte det? Man ser ditt huvud, nej. Gör man inte, jag ser över. Jag ser över här, kan man ju fan se hans nippel. Men jag var lång, då skulle jag inte vilja gå här. Fan. Ja, nu har vi en liten room tour här. Har vi mammas säng? Min säng? Lite kakor och kaffe. Dry Cadbury. Oh! Det måste jag göra. Några små kläder. En skarv från Kärnbottena butiken. Och en tröja här från Gap. Så det kan visa sig på mig.